Hej, Sara Kalander heter jag. Jag jobbar som utbildare här på Sitevision. Idag ska jag visa hur du kan skapa snygga listningar med hjälp av modulen Nyhetslista och etiketter. Och bäst av allt, det är enkelt. Innan jag började på Sitevision så jobbade jag som webbstrateg med intranätet på en större kommun. Jag och mina kollegor fick återkommande önskemål från verksamheterna om att vi behöver visa vad som händer på vår avdelning. Vi behöver samla informationen inom det här ämnesområdet. Nej, men vi behöver presentera allt vi gör inom det här stora viktiga projektet. Och det ska vara snyggt. Där var alla överens. Jag och mina kollegor, vi gjorde så gott vi kunde. Vi trixade, vi fixade, vi kallade in hjälp från konsulter, webbutveckling och så vidare. Men det tog tid, det kostade pengar och det blev inte alltid enkelt att använda. Tänk om vi då hade kunnat gå tillbaka till verksamheten och säga: menar ni så här? Jag har satt upp en sida här för er som samlar allt inom ämnesområdet friskare arbetsvardag. Här får ni alla artiklar som ni har publicerat som handlar om friskvård och hälsa eller ledarskap och arbetsmiljö. Och om man klickar på de här etiketterna så filtreras artiklarna och ni får dem samlat. Härligt, eller hur? Nu ska jag visa hur du kan göra det här med hjälp av standardfunktioner i Sitevision och utan minsta lilla kodsnutt. Jag kommer att dela upp passet i några olika delar. Först tittar vi på lite förberedelser. Sen störst fokus lägger vi såklart på att bygga själva exempelsidan för friskare arbetsvardag. Och sen visar vi såklart upp resultatet. Vad är det då du behöver förbereda? Jo, du behöver se till att sätta upp etiketter på webbplatsen. Det gör du under webbplatsinställningar, så du behöver ha rätt behörighet för det. Där hittar du rubriken etiketter och bockar i att visa etiketter i sidans källkod. Man väljer en identifierare, keywords är standard så det kan ni gärna använda. Och sätt sedan upp några etikettgrupper, en eller flera, beroende på vad du har för behov. Nästa förberedelse, då handlar det om att vi behöver koppla de här etiketterna till det eller de arkiv där du vill ha dina artiklar som ska vara med i den här listan. Då går man till egenskaperna på arkivet genom högerklick, väljer rubriken etiketter och se till att fylla i den här. Använd egna inställningar för etiketter. Och här pekar jag då ut den etikettgrupp som jag vill använda på mina arkiv. När du har gjort det så kan du publicera artiklar i det här arkivet. Och i publiceringsdialogen har du nu ett alternativ där du kan fylla i etiketter från den här etikettgruppen. Du kanske också vill anpassa utseendet på dina etiketter. Det gör du med hjälp av ett Envision-tema. Det hittar du också under webbplatsinställningar. Om du känner dig osäker på hur du sätter upp ett sådant tema så har min kollega Robert ett pass idag som handlar just om teman i Envision. Så ta en titt på det. En annan förberedelse är ju att vi behöver ha modulen Nyhetslista. Och den hämtar vi då i Sitevision Marketplace. Och det ska jag visa hur man gör. Sitevision Marketplace är en ganska ny del av Sitevision-familjen och det är som vår egen app store där man kan hämta ny och utökad funktionalitet, hämta hem moduler. Alla som har behörighet till Sitevision kan gå till Sitevision Marketplace och botanisera bland modulerna, men för att kunna installera en modul därifrån så behöver du rättigheten hantera Sitevision Marketplace. Vi tar en titt på hur man gör. Vi går in i redigeringsläget, går upp till matrismenyn och går till Marketplace. Här letar vi då upp modulen, i det här fallet Nyhetslista. Kommer till modulsidan där vi kan läsa mer om den här modulen. Vi ser där uppe att den är gratis och vi ser också knappen för att lägga till modulen. Sen behöver vi godkänna licensvillkoren, också en grön knapp. Och sen kan vi klicka stäng och gå tillbaka till sidoläget.
Om vi nu tittar i vår modulväljare, söker efter nyhetslista, så ser vi att nu finns den bland dina andra moduler. Svårare än så är det inte att lägga till en modul från Site Vision Marketplace. Så, dags att börja bygga själva sidan Friskare arbetsvardag. Jag har förberett lite grann så att jag har skapat en sida som heter Friskare arbetsvardag. Jag har också skapat en landningssida som heter Allt inom frisk arbetsvardag och ett arkiv där vi kan samla artiklarna inom det här området. Så då är det bara att börja bygga upp innehållet på sidan. Jag går upp till modulväljaren och lägger till en nyhetslista. Jag söker fram den eller letar upp den i menyn. Så där kommer till inställningarna. Jag vill göra ett galleri, så det väljer jag. Antal kolumner. Vill jag ha 3 artiklar i bredd, så jag ökar på lite. Och sen lägger jag till lite mera luft här, avstånd mellan artiklar. Sen kan jag gå in under urval och här pekar jag då ut mitt arkiv som jag vill lista artiklar ifrån. Så att jag söker upp det, väljer friskare arbetsvardag och sen klickar jag OK. Sen vill jag ju filtrera även på etiketter, så då sätter jag upp mina etiketter här. Friskvård, slår enter och sen hälsa och enterslag. Jag begränsar också antalet synliga artiklar till 3 stycken i den här nyhetslistan. Sen är det dags att ställa in under innehåll. Och här ställer jag då in vilka formatmallar som varje del ska ha. Rubriken, vad ska den ha för formatmall? Vill jag visa ingress och i vilken formatmall? Jag ställer också in hur många tecken av ingressen som jag vill visa. Publiceringsdatum, ska det visas och med vilken formatmall? Sen bockar jag också i att visa etiketter. Och här kan jag också då peka ut den här landningssidan som jag hade förberett. Och den behöver då innehålla en nyhetslista. Pekar ut sidan, allt inom frisk arbetsvardag och sen klickar jag OK. Så där. Det var min första nyhetslista. Vi ser att den ligger utplacerad på sidan. Vi ser också direkt att den listar 3 artiklar från mitt arkiv som alla har någon av etiketterna friskvård och eller hälsa. Nästa steg är då att lägga till ännu en nyhetslista. Och nu har jag ju 2 olika alternativ. Jag skulle kunna bara lägga till en ny nyhetslista och göra motsvarande inställningar en gång till. Eller så kan jag ju återanvända den här. Jag tar en kopia. Jag ställer mig på nyhetslistan, högerklickar och väljer kopiera. Sen går jag upp till mittenspalten, högerklickar och väljer klistra in. Nu har jag 2 moduler av nyhetslista. Jag går in i den senaste och så ändrar jag urvalet. Jag tar bort de här gamla etiketterna och lägger till ledarskap och arbetsmiljö. Sådär. Alla andra inställningar kan ju få vara de samma. Men vilja kan ju självklart göra de här olika. Sådär. Jag har nu skapat mina nyhetslistor på sidan. Och det var enkelt, eller hur? Men jag har ju också sagt att vi ska göra snygga listningar. Så jag tänker att vi ska lägga lite mera tid på lite finlir på den här sidan också. Så att vi ger oss in i modulegenskaperna för att lägga till lite luft och den här blå randen som ni kanske minns från bilden på exemplet. Jag går då till den första nyhetslistan, högerklickar och går till modulens egenskaper. Hamnar direkt i utseendeinställningarna och här kan jag då lägga till lite avstånd upp till och ner till. Och också lite marginaler upp till och ner till. Vi ser här på sidan hur vi då får lite luft i och runt modulen. Sen lägger jag också till en kantlinje
Jag lägger då en enskild kantlinje ner till för att få den här blå randen. Ställer in blå färg och gör den lite fylligare. Och klickar OK. Så där. Eftersom jag vill att hela sidan ska vara snygg så gör jag motsvarande även på nästa nyhetslista och lägger in lika mycket luft även där. Lite padding och lite marginal. Så där. Det var finliret. För att man ska kunna filtrera artiklarna så behöver man ju den här landningssidan. Någonstans där vi kan visa ut de här artiklarna med de olika etiketterna. Så jag tänkte att vi ska titta lite mer på den här landningssidan och hur den är uppbyggd. Så att vi går till sidan, allt inom frisk arbetsvardag. Och där kan vi se på den att den innehåller också en nyhetslista. Men här listar den alla artiklar i arkivet. Vi ska gå in i inställningarna här och se hur den är inställd. Här har jag valt formatet lista. Urvalet är ju samma arkiv. Inga etiketter, för jag vill ju ha alla artiklar. Jag har ställt upp antal synliga artiklar till 100 för att säkert få med alla. Sådär. Om vi publicerar den här sidan och går ut i visningsläge så kan vi ju testa och se vad som händer när vi använder någon av etiketterna. Går upp till friskare arbetsvardag. Och om jag då klickar på exempelvis friskvårdsetiketten så ser vi att det finns tre artiklar i arkivet med den etiketten. Om jag istället går upp och väljer en annan etikett, om jag klickar på hälsa, så ser vi att då är det två artiklar som har den etiketten. Jag har också lagt en länk här längst ner till läs mer inom frisk arbetsvardag. Och då används den som en vanlig listningssida som visar alla artiklar i arkivet. Så, en liten sammanfattning. Vad har du sett här nu? Jo, du har sett hur man gör för att hämta modulen nyhetslista i Citation Marketplace. Hur man kan lista artiklar med hjälp av modulen nyhetslista. Hur man kan ställa in den på olika sätt. Och hur man kan använda etiketter för att filtrera i de här nyhetslistorna. Och så här såg ju det här exemplet för friskare arbetsvardag ut. Men det hade ju lika gärna kunnat se ut så här. Den här sidan innehåller också två nyhetslista. Den första visar bara en artikel, medan den andra visar flera. Jag tänker att vi går in och tittar på skillnaden, hur de här är inställda. Om vi går in i den översta nyhetslistan som jag har döpt till Top Story, så ser vi att här har jag valt formatet Hero. Jag har satt ett textblock som bakgrundsfärg till rubriken för att förbättra kontrasten. Och under urval så har jag sedan valt arkivet berättelser och att visa artiklar med bara etiketten Top Story och begränsat antal synliga artiklar till en, så den kommer bara att visa en toppnyhet i taget. Om vi istället tittar på den andra nyhetslistan så ser vi att här har jag också valt formatet galleri som i det tidigare exemplet. Men jag har ökat antal kolumner till 4. Och under urvalet så har jag då inte med etiketten Top Story, för den vill jag ju inte visa här. Utan jag har de andra etiketterna som finns i mitt arkiv. Jag har också satt antal synliga artiklar till 12 för att få en snygg listning. Så där. Ja, så här skulle våra berättelser kunna se ut. Frågan är vad du vill berätta. För nu är det din tur att bygga. Och med det vill jag säga tack för mig och mycket nöje.